Sounds time. Yay! Let me do it! Yeah, no, I'll do it! Oj då, den tog! Hoppsan! Nu igen! Hur mår du? 1-1-2. Jo, ni måste komma. Det ligger en man här. Han verkar inte må så bra. Han kanske är död. Kommissarie Colombo till er tjänst. Det här är min assistent Frida. Var det här då? Oj, vi bär bort någon. Nu ligger det risigt till. Är det här? Ditt vapen? Ja, det är det. Varför gjorde du det? Jag vill ha pengar till min hamburgare. Hur gick det? Ta nu!